Välkomna till Fiji och Robinson 2018. Alltså jag har väntat så sjukt jävla länge på det här. Det är en sån once-resa man gör i sin liv. Johan Andersson, 28 år, make-up-artist i Stockholm. Hej. Henrik Månsson, 45 år, samtalsterapeut, Kristianstad. Tre Stenor, 20 år, student, Stockholm. Jim Bengtsson, 61 år, säljare, Sjömarken. Victoria Heaps, 44 år, personlig assistent, Stockholm. Alltså jag ska sätta gubbarna på plats, så är det. Hej, hej. Ni ser ju faktiskt sjukt laddade ut. Ja, är ni det då? Ja. Henrik, alltså Månsson, du är liksom här nu. Ja, ja. Har du fattat det? Det har du observerat. Victoria då, hur har du förberett dig? Jag har roat mig med att äta upp mig. Man vill absolut inte vara sist. Har ni förstått? Ja. Nej, det känns inte så bra. Men vi kommer igång. Modet är uppe. Nu får du bestämma dig faktiskt. Ja. Jag hade inte koll på att jag var sist ut ens en gång. Eller sist in. Det här kommer bli jobbigt. Det kommer bli riktigt, riktigt jobbigt faktiskt. För det är nämligen så att du ska kedjas ihop med en person i ditt lag. Vem väljer du? Då får du bestämma dig faktiskt. Lillemor. Ja, Lillemor, kom hit. Ja. Äta, skita, nej, men sova. Vänta. Vad tänkte du? Ja, just det jag sa att jag... Det var tradigt att det blev så här ungefär. Det finns inga ord som kan stärka idiot nog. Varför springer du runt med en cocktail? Mitt in i djungeln? Därför att jag älskar att laga mat. Jag tänker på mat dygnet runt. Jag jobbar inte som kock idag, men jag är en hemmakockspappa. Jag bara kokade över, så att då ryckte jag väl upp Henrik. Jag fick skrika lite och... Jag fick förklara hur jag tänkte. Det blir väl lite långtråkigt att sitta med honom. Jag har redan kissat fastkedjad med honom. Det kommer bli jobbigt och tufft ikväll. För min del. Det var en dålig idé. Vi får... Men du fick kåt. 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 Du får vara kärlek i den här gruppen ikväll. Men du fick kåt. Men du fick kåt. Mina tankar.